Om vi nu ska derivera lite mer komplicerade exponentialfunktioner som är upphöjt till någonting annat än bara x eller med någonting med en annan bas, så finns det tre nya regler som vi kommer använda. Den första, då har vi att f av x är lika med e upphöjt till kx. Vi börjar med den. Där k är en konstant. Då blir derivatan f prim x e upphöjt till k x gånger k. Så principen är samma som förut. När vi deriverar e så händer inte särskilt mycket. Men nu händer faktiskt en grej, och det är att k blir även en koefficient. Det är inte bara en exponent, utan en koefficient också. Så k, från att ha varit en vanlig i exponenten här, så finns den på båda ställena när vi deriverar. Den andra regeln är om vi har f av x är lika med a upphöjt x. Alltså en exponentialfunktion med en annan bas än e. Då kommer derivatan f prim x att se ut så här. A upphöjt x gånger ln, den naturliga logaritmen för a. Här ska jag förklara mer ingående vad det innebär. Men derivatan av a upphöjt x är alltså samma som a upphöjt x, men med tillägget med den naturliga logaritmen av basen a. Och den sista regeln är en kombination av de två första. Det är om vi har att f av x är lika med a upphöjt till kx. Där får k fortfarande en konstant och a en annan bas än e. Så får vi f prim x är lika med a upphöjt till kx. För derivaten av den här blir samma. Förutom då tilläggen ln a och k. K på grund av att vi har den här regeln och ln a på grund av den här regeln. En kombination av de två. Om jag nu ska förklara den här regel 2, som är egentligen den som är ny och konstig, så har vi det här nya begreppet ln, den naturliga logaritmen. Vad som är så naturligt med den kan man ju fråga sig. Men så kallas den i alla fall. Och det är ln. Det är samma sak som logaritmen, vanliga logaritmen som vi använt. Samma som lg eller log. Fast för e istället för 10. Alltså, om vi jämför dem med reglerna för 10 logaritmer. Om vi har 10 upphöjt x blir lika med talet y, så kan vi ta 10 logaritmen på y och få ut x. När vi tar logaritmen på tal får vi ut exponenten som ska upp 10. Samma sak funkar om vi har e. E upphöjt till x är lika med y. Då är den naturliga logaritmen på y lika med x. Tar vi den naturliga logaritmen på tal får vi ut exponenten som ska stå på e. Vi har fortfarande samma regler för att skriva om ett tal med en ny bas. Vill vi skriva om talet y med basen 10, skriver vi 10 upphöjt till logaritmen av y. Vill vi skriva om talet y med basen e, så skriver vi e upphöjt till den naturliga logaritmen för y. Och det här är det vi använder för att kunna komma fram till den här regeln. Så nu ska jag bevisa den här. Lika med a upphöjt till x. Vi börjar där. För det är ju så regeln börjar. Och nu visste vi att vi kan skriva med tal som e upphöjt till ln av talet. Så då gör vi det med a. A skriver jag om som e upphöjt till ln a. A, a, y, y. Om vi sätter in det i f av x så får vi ju nu istället för a e upphöjt till ln a
upphöjt x. Använder vi potensreglerna på den så kan vi kunna skriva den som e upphöjt x gånger ln a. Jag skriver x först för att det är ganska vanligt att man gör det för att inte blanda ihop det med logaritmen. Och nu har vi ju en funktion, basen e. Då vet vi hur vi deriverar. Så då gör vi det. F' x är lika med. Ska vi derivera e upphöjt till x och en konstant så gjorde vi ju så här. E upphöjt till konstanten och x blir kvar. Och så gånger konstanten igen. Så det här blir kvar. E upphöjt till x gånger ln a. Och så skulle vi ta gånger konstanten. Och det är ju det här talet ln a. Så nu har vi utnyttjat regel 1. Och vi har ju faktiskt utnyttjat den här regeln för att skriva om den. Så de här två är ju egentligen samma sak. Och det betyder ju att den där är också samma sak. Det betyder att vi kan skriva om f'x och den här byta ut den mot a upphöjt x igen. Om vi vill. Och där har vi vår regel. Så vi använder den naturliga logaritmen därför att vi har skrivit om det här till basen e och deriverat och gått tillbaka. Vi kommer ju främst använda oss av den här regeln för den är mycket snabbare. Om vi då skulle ta ett snabbt exempel. Om vi har att f av x är lika med 2 gånger 3 upphöjt till 5x. Och så vill vi derivera den. Ja, f'x är lika med. När vi deriverar så blir alltid konstanter kvar, så 2an blir kvar. Sen har vi den här, den blir också kvar, för det är en sån här. Så basen upphöjt exponenten, 3 upphöjt till 5x. Men eftersom vi har en annan bas än e så måste vi ta med ln av basen. Och eftersom vi har en annan exponent än x så måste vi ta med konstanten från exponenten. Så nu har vi alltså 2 gånger 3 upphöjt till 5x gånger ln 3 från basen gånger 5 från exponenten. Och räknar vi ihop det här och förenklar, 2 gånger 5 är 10 gånger ln 3 gånger